Well, I had it. En, två, tre, fyra. Två. Fem, sex. Nej, men oj du. De där längst bak ligger ju. Nio stycken kvar. Men du vet, kolla, hur många är det här? En, två, sex, sju. Plus åtta, sju plus åtta. Jag har 15 kvar, han har 9. Jag kan stämma. Ja, och sen är, han har gett två till Danne. Nio Danne, eller vad? Nej, det är bara nio stycken kvar. Nej, och sen plus Dannes. Jag ska Danne ge igen den han har fått av du. Ja, tror jag. Och kolla här, Nicky, du har två här. Ja. Två där inne. Tre här och sen fyra i kartan. Har du inte jumpt någon annanstans? Är du säker? Jag vet. Det är ju fanns mysko. Det är som att någon har varit här innan taget. Om du får igenom Danny du har fått, då klarar du det imorgon. Ja, jag tror det. Då får du inte riktigt mycket. Jo. En. Jag har 15 stycken kvar. Vad fan hur fan kan du ha druckit så mycket? Jag har inte druckit så mycket. Jo, har du. Ja, du har druckit fyra mer än jag. Helvete vad det direkt beror på. Nice, gimme fan. Jag har druckit så mycket. Jag har druckit, det här är den andra. Ja men du drack en på vägen hit. Hörde, en på vägen hit. Jo. Och sen en då vi stod kvar där. Ja men nio imorgon, det räcker. Det är ändå två. Ja men två. Jag har druckit fem. Ja, men du tänkte, började ju dricka på vägen hit. Ja men tänkte du har druckit ändå sen klockan tre. Ja. Och, så det är ändå det är ganska normalt då. Ja. Jag säger, fan, jag har inte druckit någonting. Nej. Det skulle jag ha gjort. Men säg upp här. Per, kan jag få någon nöd att dricka? Nej, men jag behöver inte dricka mer här. Ska vi gå och lägga nu? Nej. Ja, men han har ju annan.